Hej alla studenter och medlemmar. Med coronaviruset som grund fattas nu löpande beslut på universitetet om att göra undantag i kursplaner och regelverk som annars utgör en stabil grund för studenterna på Umeå universitet. Det här betyder att besluten har skickats ner på kursansvarig och examinatorsnivå. Och även om vi tror att alla beslut fattas med en tanke om studenternas bästa, så har inte alltid universitetet hela bilden eller tillräckligt god insyn i studenternas situation för att fatta välgrundade beslut. Kårstyrelsen uppmanar nu alla föreningar, sektioner och kåraktiva att aktivt söka kontakt med kursansvariga och se till så att ni deltar på alla beslut som kan påverka studenternas situation. Den på universitetet som är ordförande eller ansvarig för mötet ska se till så att ni blir inbjudna och kan delta, då troligtvis med digitalt, för att säkerställa att inga orimliga beslut tas. Är en osäker på ett beslut eller vad man ska göra, kontakta er studentombud. Precis, och sök gärna kontakt med studenter i era nätverk. Finner ni brister i er utbildning utifrån den rådande situationen eller avsteg i examinationsformen som ni finner otillbörliga eller liknande, ta kontakt med oss studentombud och studentkår så kommer vi titta närmare på det.